För alla sportlovslediga som är sugna på att åka skidor finns det ett alternativ till fjällen och Alperna. Här på Vallåsen är det snö i backarna och det är ganska många som har hittat hit. Ja, årets säsong är ju väldigt bra och det kommer antagligen att bli en rekordsäsong i antal öppet dagar. Vi hade en tidig start redan 25 november. Framförallt bra maskiner, ja, och lite tur med vädret så brukar det lösa sig. Jag brukar säga om Gud och maskinerna vill så går det. Framförallt eftersom förra året var extremt dåligt åt andra hållet så gläder vi oss mycket åt denna. Bland annat kan man höra en hel del danska röster här i backen. Vi har fått anbefalt stedet här några vänner. Så det är första gången vi är på ski, hela familjen. Jag har tre pojkar. Det är jättesvärt. Men jag syns det är sjovt. Och nu ska vi så på skiskole, så vi kan lära att komma upp på de stora bakker. Så, det glädjer vi oss till. Sedan 70-talets stenmarksfeber är det en hel del som har hänt med material och åkteknik. När man står här och tittar upp i backen så ser man en hel del varierande åkstilar. Säg vad du tycker är roligast. Det är att åka fort. Störtlopp. Är det det? Ja. Så det är din stil, störtlopp? Mm. Och vad kallas din stil? Få ont i ryggen. Ryggskottstilen. Just nu i alla fall. Men normalt sett är det carving när jag åker själv. Vad är fördelarna med carvingstilen då? Det känns mjukare. Att man känner sig... Ja, det känns mjukare. Nackdelen är väl att man kommer upp lite högre fart bara. Så att man får inte vara farträdd. Säsongen 2005-2006 hade man besöksrekord på 106 000 besökare här. Med hjälp av en massa snökanoner lyckas man få snö här i backarna. Men hur bra är de att åka i egentligen? Jo, men jag tycker det är faktiskt helt okej. Det är lite isigt, men det blir det med konstsnö. Så att, det är absolut att rekommendera. Ja, det är jättemysigt att köra här. Här i den branta backen. Enklare att köra med skidor än snowboard. I Trysil brukar jag åka. Varje år. I Norge är det mycket större, men här är också jättekul att åka. Hinner man få upp tillräckligt med fart i de här backarna? Ja, om man så gärna vill. Det är bra ställe att åka till om man inte kan åka till något större ställe. Bara åka lite sådär en dag.